Nu är det nog många som tror att vi ska liksom sjunga på operan. Alltså tror du det? Att det har blivit liksom en musikkanal nu. Okej, tittarna som är besvikna då att det inte kommer vara en musikkanal, vad säger du till dem då? Det är ett glasstest, ska jag säga. Vi brukar ju säga att vi är tillbaka med succén, och det är vi ju faktiskt då. Det är vi faktiskt. Det var ju många som hyllade oss för vår otroliga insats med det här chipstestet. Ja. Vi köpte alla chipsorter och rankade dem. Ja. Och fick fram då Sveriges bästa chips. Som var dillchipset då tydligen. Och det är ju folk då som har hört av sig till dig, Anton. Och sagt att när kommer det här glasstestet? Det är väldigt många som har hört av sig. Jag har haft folk som har varit utanför min lägenhet. Bankat på. Grannen gapar från sin balkong. Glasstest, snälla. Så kan det vara i våra fantasier. Om det har skett, jag vet inte. Men vi kan ju liksom lura tittarna att det är så. Idag har vi då köpt, inte alla glassar i hela Sverige, men vi har köpt en jädra massa. Det är 1000 spänn för pinnglassar. Jag tror alla nyheter i alla fall. Ja, så att idag ska vi då ranka Sveriges bästa glass. Är de goda? Är de äckliga? Är de kul? Är de tråkiga? På exakt samma sätt som vi har rankat chipsen då. Så det blir en skala 1-100 för varje, och så slår vi ihop dem och så får vi då ett beslut. Men hade du kunnat sitta på kontoret, det hade varit enklare för oss. Men vi tänkte, eftersom det är glasstest och det är sol och vår. Ja, så är det liksom hand i hand. Ja, glass och sol går hand i hand. Och då kan solen spegla våra skönheter. Just det. Så titta något är det trevligt att titta på under den här videon. Här är då de här glassarna vi har jobbat med. Här är då pinnkategorin. Här har vi strutkategorin. Här uppe har vi sandwichkategorin. Det är de som inte har något som måste äta med handen. Och här är kategorin då med isglass. Jag ler mot tittarna. Jag behöver ha mycket leende nu. Ju mer du ler, Adam. Ju mer älskar tittarna. Nej, det vill jag inte påstå. Kanske inte börja sitta. Vadå? Nu är vi på plats. Nu är vi på plats då. Och så ni som var med liksom i det här förra succéklippet då, ja. Så körde vi kategorier. Just det. Det var liksom dill och grill och allt vad det var, va? Ja. Och idag har vi då kategorierna pinne, rån, sånt du måste hålla i handen och bli kladdig av, ja. Och is. Bra. Vi börjar med pinnen, den stora mördarkategorin. Är du beredd? Ja. Då ska jag bara förbereda mig. Vi har lite såna här bara för att vi ska kunna dela, för vi vill inte dela glass nu i coronatider. Reglerna är ju som förra gången också då. Jag kommer ge poäng. Jag kommer ge poäng 1-100. Ja. Och du är poäng 1-100. Slår vi ihop dem, det blir slutresultatet då. Bra. För då förra gången skrev vi upp på så här. Ska vi bara köra och så får Hugo räkna. Hugo får ge vinnaren. Ja, och så kan vi bara säga grattis i slutet. Ja. Eller om vi säger grattis nu, ja. Så kan han lägga den på alla sen. Ja. Vi kan säga det. Okej. Okay. Grattis. Grattis. Bra. Bra. Så. Okej, då kör vi. Mm. Lakritspuck. Trevlig. Oj. Salt. Salt men ändå söt. Ja. Mjuk men ändå hård. Ja. Skulle jag säga. Det var många som skrev på förra videon att jag bara sa 68 och 63. Så därför säger jag 68 igen. Okej, okay. Du är sån du. Jag hade fastnat i 68 men större skulle jag säga. Jag sa 77. Ja. Och du sa? 68. Det är 145. Är det? Oj. Högst hittills. Ja. Är du beredd nu? Ja. 88. Hur många poäng får den tror du? Jag vet inte än. 88 kanske. Ja, kanske. Trevlig. Oj. 72. Ja, men bättre. Ja, fin. Du gillar ju lakritsglass. Men jag gillar 88 också tydligen. Ja. Gillar 88 mer tydligen. Vad går det för poäng? 72. Oj. Nej, jag ska ge 65. Oj. Den är 137, inte lika bra. Nej. Nej. Magnum. Strawberry. Fraise Chocolate Blanc. Vit choklad med jordgubbsfyllning skulle jag gissa. Ja. Mm. Syrlig. Söt. Oj. God. Ja, jag är uppe på 80 nu. Jag är på 87 tror jag. Jag är uppe på 74. Aha, nere på 74. Nej, men jag gick upp nu. Vad sa du? 84 tror jag, eller 87, jag vet inte. 84. Du får bestämma. 156. Ja, bra. Högst hittills. Ja, trevligt. Bra för den. Det här är Bearbells. Ja. Är det någon socker för den? No added sugar. Bra. Jag tror bara tyngre. Hugo, gör inte det här värre än vad det behöver vara. Nej, blurra inte glassen. Gud, den var jättetrevlig den här. Bra sälta. Ja, och bra sötma. Jag ska nog säga... Nej, 80! Nej, 9-0. Oj! Jag har hoppat upp till rekordhöjden. Ja, det är 170 poäng. Det är en nytt rekord. Ja, i den här serien. Ja. Magnum Collection. Nyhet. Är detta nyhet? Ja. Salted caramel and glazed almonds. Alltså salt karamell och, jag vet inte jag, glazade nötter. Men det kanske ser mer normalt ut om jag lånar glassen. Ja, jag står. Eller håller den i höjd här nu. Trevlig. Magnum är bra på sin vanilla, ska jag säga. Mm, den ser jag också. Den får 80 av mig. Fy fan vad god. Fy fan vad god. 87. Oh, 167. Ja. Inte nytt rekord, men väldigt högt. Ja. Bra jobbat, ska jag säga.
Här kommer en barnslig pjäs upp. Bamse. Ja. Gräddglass med smak av päron. Bamse, har du blivit kallad Bamse någon gång? I sovrummet. Nej. Syrlig. Frisk. Ja, god. 61. Alltså? Ja, snabbt. Jag bjuder 61. Jaha. Det behöver inte räkna, det är 121 det. Bra. Ganska bra poäng. Nästa lackerspelare, ja. Salmiakki. Mina förhoppningar är just nu skyarna. Den är helt svart. Inte bäst. Av nej. Lackersglassarna. Nej. Den skulle jag säga är... Bäst färg. Mest färg, men den är sämre än bärbelsen. Ja. Men den är bättre än lackerspucken. Ja, men då ger den här 69. Ja, men det kändes bra. Ja. Jag gör också 69. Aha. Istället för att stå 69 plus 69 så står jag 69 gånger 2 nu. Ja. Är det första gången i den här serien? Ja. 138 poäng. Bra. Jag tar upp en luris. Okej, en luris. Oj. Smarties. Smarties. Trevlig. Det är sådär man gillar när man var liten. Nej, jag tar sked. Akta så att du inte pratar sönder. Du tog alla Smarties förutom en. Elegant. Nej. 42. Något papprig smak på Smartisen. Jag sjönk 38. Ja, men jag tar nog över din 42, tror jag. Då har den alltså 80 poäng bara, inte ens över hälften. Okay. Det är ett hål. Oj. Vit choklad. Ja, från? Farbror Arnes. Bra. Härlig vaniljglass, dubbeldoppad i mango och passionsfrukt med vit choklad. Får jag se dem? Perfekt. Smakar som en Magnum och en Solero som fått barn. Ja, 51. 51? Mm. Nej, 65. Den hade ändå varit uppfriskande en solig vårdag. Jag tycker den var trevlig. Jag höjer till 67. Den har 118 poäng. Över hälften. Allt över 100 tycker jag är godkänt. Solero mango. När man tar 60, kontrollen. 65% fruit, 58 kalorier. Det är låg kalorier. Det här är bra om du... är vegan. Ja, det också. Ja. Och om du bara vill ha i dig 58 kalorier. Ja, den tycker jag var uppfriskande. Mm-hmm. Den var bitad också. Ja, trevlig. Men jag skulle ge den för sin friskhet så skulle jag vilja ge den här ett ganska snällt betyg. Okej. Okay. Jag ger den 65%. 65%? 65 poäng. Samma som andelen frukt i glassen. Okej, bra. 63. Okej. 128 poäng. Okej. Ganska bra betyg. Nu är det min tur, för nu behöver du ett bryt. Kommer Farbranus gräddkolla? Okej, han är tillbaka. Han är nu. Vad har han att erbjuda? Det vet vi inte än. Vad har han att erbjuda tittarna som inte vi har? Vet inte. Krämighet. Kanske. Arne har gjort glass för. Jamen. Han har gjort glass för. Oj, oj, oj. Den här smakar camping. Ja. Du vet, sommar och sola. 78. Han är 88. Oj, du var ett fan av Arnes glass. Hörde du att jag knyckte 88 på sina egna poäng där? Ja, det gjorde du. Smart. 166. Jag lurade åt att... Nyhet. Ruby. Vad är det smak? Collection Ruby. New Chocolate Experience. Här är den helt... lila. Ja, rosa. Det där. Vad är det för färg på den här? Lila eller rosa. Hugo, vad har du för färgkod? Du kan ju ta den här lilla pipetten. Ja, på Photoshop. Ja. Var det något att ha då? Gillade färgen. Men gillade inte smaken. Jo, men den är god men smakar ingenting. Nej, 52. 43. Oj, vad lågt. Den man är smakar knappt som godkänd. En pizza, det är eftersmaken. Ja, 95 bara. Nu kommer en kul här. Här är din, den är rolig. Min favorit. Chokonut från glassfabriken i Sävedalen. Okej. Här i Göteborg. Men aha. Du får inte vara partisk. Ja, det här är ju en 88 liknande en variant. Har 88-ans jurister någonting och liksom ett fall att jobba med nu? God. Den var bra. Bra nötmängd. Den här hade man kunnat avnjuta. Ja. En kväll. Ja, den hade man verkligen kunnat göra. En solig afton på balkongen. Men inte så jättehög. Nej. 70. Oj, 62. Ja. 132 poäng fick den då. Okej. Okay. Men hur mycket glassar har vi? Massvis. Okej. Det blir en lång video idag. Ja. Det här är en nyhet. No added sugar, Adam. Okej. Okay. Vanilla karamell flavor. En magnum utan socker. Ja. Det låter intressant för oss som gillar såna glassar. Ja, det smakar äckligt. Deras sämsta magnum. Men är man kanske på diet eller någonting inför beach så kanske det funkar. Jag vet inte. Helt ointresserad av det. I smaktestet så spelar det ingen roll. Okej. Okay. 57. 42. 99, kom inte att ta på 100. Bra, Pippi kör och hoppglass. Jaha, trevligt. Kör och hoppsan. Den smälte redan innan den var ute i butiken. Kolla, det är Pippi. Åh nej, han lossnar. Eller hon lossnar. Kör och hoppglass. Den var bra. Trevlig. Oj. Smakar Big Pack. Mm. Det här är något för barnen, tror jag. Ja, den ska jag ge 67. Nej, 69.
olämpliga siffror i dessa sammanhang skulle jag 70. Säga. Bra. Jämn. 71. 141 då. Kladdkaka. Oh, är det Arnes? Arnes. Smal, bra konstig form. Ja, men det är ändå en magnumkopia med kladdkaka. Om man gillar chokladglass är den kanon. Ja, den är bra smak. Mm. 75. 80. Oj, den här fick 155. Jag får presentera nästa där. Hux Flux, isglass. Jag lade fel kategori. Ja, han smet in. Bra bryt i fria. Trevlig, skitgod. Ja, men det var nog bara för att vi har ätit så mycket Arnes grejer. 67. 78. Du är så generös. Ja. 145, det är bara två glassar kvar här. Bra. Vegan, almond. Okay. Magnum. Magnum. Ska se hur vegansk den här är på skala 1 till 3. För att vara helt mjölkfri var den bra. Oerhört bra. Inte så jäkla söt heller. Ganska trevlig, bra chokladsmak. Jättebra. Den får bra betyg av mig. Mm. Veganglassen får jättehögt. Högt betyg. 75. Den bästa veganglassen idag. Mm, enda också. Nej, andra. Två. Jag går 75. Ja, jag säger samma då. Oj, 150 poäng. Riktig höjdare. En Solero. Mm. Detta är också 57 kalorier. Det är en sån här rackare. Jag var en meter från att han som trillade i ån här. Nej. Frisk och fin. Men lite för mycket citron för mig. Nej. Jag är inte så sur kille av mig. 32. Det är 60 poäng. Ah, oj, jävlar. Kolla. Ja, det är lite sån strössel på. Nej. Nej. 15. Nej. 25. 40 poäng. Sen har vi bara klassiken kvar här. Mm. Får se den bästa. Den här gillar, har man ju alltid gillat ju. Oh, den är trevlig alltså. Bra. God. 88. Ja, 80. Bra. Det vet vi inte vilken vinnare det är, men Hugo, du vet instruktionerna. Mm. Klipp in det förra, grattis. Grattis. Topp tre ser ni här. Här uppe. Och här är nummer ettan. Den rekommenderar vi starkt då. Vi rekommenderar alla dem. Till er tittare. Men inget tvång. Grattis. Grattis. Okej, okay. Välkommen till kategori 2. Det är strutkategorin. Första spelaren är tipptopp. Det är min favorit. Är det sen barnspen eller? Den störst. Det var den vi ville ha för att den var så stor. Den är god, men den går kärna i mitten. Bra core. Okej. Okay. Trevlig. God. Ja. 90. 85. Va? 85. Det är fan 175 poäng. Ja, bra. Rekord. Här har vi en laktosfri hallon smoothie dröm. Den ser ut så här. När den är smält då? Nej, den har ju varit i solen en stund. Trevlig, 52. Smakar inte så mycket. 65. Ja, jordgubbs. 117. Bra, laktosfri också. Jordgubbstopp. Okej. Okay. Jag antar att den smakar likadant, fast jordgubb då. Ja. Bra sylt. God. Oh, bättre. 72. Ja, 70. 142 poäng fick den då. Ja, vad trevligt. Du var ju snabb på huvudräkning idag. Ja, men. Är det här Martin och Matbom att det är så tröga? Är det liksom en lura typ? Dime från GV. Den har man ätit förut. En kurs den här. Nej, men det liknar en som ser ungefär likadan ut. Mm. Alltså jag är högare nu. Smakar lite papper. Papp. Jag vet ju att den är god egentligen, men idag måste jag vara hård med rättvis. 50. 50? Ja. Nej, 70. Det är 120 poäng för er som undrar. Nu kommer en nyhet. Salted Caramel Cornetto. Ja. GB. Salted Caramel har ju kommit upp på glasshimlen i år, verkar som. Jag ska ge den här 60. Ja, det kändes... 120 fick den då. Bra. Här är chokladdoppad gärglass i frasig våffla. Ja. Stor strut. Oj, kolla vilken... Han ser åder ut. Ja. Eller inte åder, men han ser ut som... Han kommer direkt från strut. Han kommer direkt från någonstans. Jag gillar vaniljglass. Jag gillar choklad. Bra kombo. 70. Nej. 71. Känns lite som mörk choklad. Mm. Det är en så stor fan av. Nej. 60. Oj. Detta var en stor strut, har han. Ja. Men där sitter en stor trut. Ja, det är. Vad var det? Vad sa jag? 71, du sa 60. 120, 131 då. Okej. Okay. Du börjar bli kvick på det här med huvudräkning. Ja, jag har varit med förr. Är det lika kvick som jag på att plocka upp nya glassar? Jag vet inte. Här är Cornetto. Bra. Mermaid. Trevligt. Det är alltså sjöjufrun. Vad tror du det är för smak på den här då? Den är liksom lite så... Fisk. Ja, det är fisksmak på den här. Ja, nej. Det är därför den här truten har börjat hitta hit. Ja. Oj, kolla vad trevlig. Han var färgglad. Ja. Helt okej. Blåbär så är den va? Mer lite barnig. Ja. 59. Ja. Säger du det här med? Jag säger samma. 108. Jag tar upp nästa. Gör det. Nästa barnsliga. Kinder. Fin. Bueno. Fin. Ice cream cone. Jättetrevlig. Det känns lite mer elegant att äta en strut så. Det är lite roligare att äta strut. Ja, tycker jag. Pinne är lite så. Sitta med en jävla träpinne. Problemet är att han kanske smakar mer papp. Oj, vilken topp han har, vet du. Han har sån chokladtopp. Kolla. Ta, du får ta en.
Det är Kinder hasselnöt uppe på. God smak. Oj, jävlar. Bra. Oj. Det var trevligt. Det är mycket smak. Gud. Ja, 88 ska jag säga. 90 plus 88, huvudräkning med matkorna är 178. Bra. Om det skulle vara fel så kan ni kommentera det. Ja, gör gärna det. För guds skull. Geisha. Det här är klassisk godis då. Ja. Som har gått in i glassträsket. Det skulle jag gissa. Mycket smak. Inte jättefan av geisha-godis. Okej. Okay. 82? Nej. Nej. 74. Okej. Okay. Vad blir det då? Nej, inte 74. 70. Mm. Lätt att räkna. Bra. 70 plus 70, 140. 152 poäng. Jättebra. Marabos mjölkchoklad. Ja. Den börjar vara jättegod. Struten är, den är klassiker. Tror du? Mm. Ser bra ut. Ja. Bra strut. Den har man ätit förut. Bra crunch i den. Det var nästan lite ASMR på den här crunchet skulle jag säga. Men det här... Chokladen är ju väldigt ut. Ja, jättekanon. Ja. 85. Ja. Jag skulle säga samma. Du satte nailen in the head. Det betyder 85 plus 75. Vad är det då? Det är ju 170. 70. Dumle har kommit med varianten också. Jag tog in i glassträsket. Sista strut, näst sista struten. Spruckit. Det är inte deras fel. Smakar Dumle? Mm. God. Kanon. 86. Helvete vad god det var. 89. Jättegod. Smakade Dumle hela vägen. Jag får räkna på. In i målet. Ja. Den smakade Dumle ända fram. 175 poäng fick den. Det här är riktigt lurifax. Okej, varför det? För det här är lovely. Det här är choice. Dairy free. Mjölkfri alltså. Uh-huh. Made with rice. Okej. Okay. Risglass. Uh-huh. Inte isglass, utan ris. Tråkig uppsikt. Good effort. Inte så good taste. 50. Godkänd, inte mer. Bättre än förväntat. För var ris, jättebra. Men för inte var ris. 68. Oj! Det är alltså 118 poäng. Bra. Bra. Då går vi till nästa kategori. Ja. Grattis vinnaren, säger vi då. Är här topp tre? Ja. Vi rekommenderar de här tre glassarna. Det är de jag hade valt i sommar. Ja. Grattis. Grattis. Tittarna kan känna sig välkomna till. Det är då isglasskategorin. Den här är tydligen någon som är liksom återkommande historia. Det här är någon som de har fångat tillbaka. Det var ju liksom lister och allt möjligt som sa så här, snälla kan jag få tag i iglon. Ja, den här har man ätit förr. Väldigt smidig i glasstest, eftersom man kan få varsin pinne. Så satt den upp förut. Ja, inte nu längre. Inte nu längre. Nej. Smakar kolanapp. God. Jag säger ändå inte mer än 55 på den. Nej, jag är hård och rättvis. Ja, men jag tror 55 är låg är väldigt bra. Det här är kul. 55, vad är det då? Det är alltså 110. Ja. Här är Trocadero-glassen. Zero sugar. Ja. Trocadero zero. Den är, väl, den är då kalorifri nästan. Ja, smakar här i kallet, Trocadero. Smakar en fris Trocadero. Ja. Bättre än förra. Ja, gillar jag. 60. Ja, 60. 120. Den här skulle jag kunna tänka mig att köpa. Ja, bra. I sommar. Eller redan i april, för det har jag gjort. Eller sen på egen hem. Ja. Kan jag ta med den inför dig? Den var en lång twister, eller? Skruven. Det här är mycket bang for the buck. Vad kostar den? Det vet jag inte, men den är lång. Mm. Tropiska frukter. Du tar botten först. Botten upp. Då suger jag på toppen då. Ja. Den smakar gott. Men smakar lite inte sött. Nej. Den var inte god. 40. 50. Oj. Hör, 90 ni, poäng. Ni hörde det först. 90 poäng. Men ni hör att betygen går lite längre ner när det blir isglassar. De smakar inte lika mycket. Nej. En annan sak som är lite längre ner det är att den här isglasstestet är slut nu. Är det? Ja. Okej. Okay. Grattis då. Topp tre. Det var bara tre. Ja, det kanske bara var tre. Ja, så då kan jag säga med säkerhet att det är Trocadero som har vunnit. Ja. Grattis Trocadero. Två är Iglo, klassiker. Ja. Och tre är Skruven. Ja, sen kom det in en dålis i de andra testerna. De kanske kan komma, jag vet dålisen, inte. Dålisen, just det. Den glömde jag. Jag glömde av dålisen. Grattis. Grattis. Nu är det dags för sandwich-testet, eller ja, som vi kallar det, bar. Testet utan handtag. Ja. Vad är det här för jävla en stor kaka. Vad fan är det här? En stor kaka. Det här är då Ben & Jerry's slices on the dough. Ja. Jag tror att tittarna kommer bli sura om inte jag är en högsta betyg. För att folk älskar den här glassen. Ja. 30, du sjönk direkt. Jag gillar inte kakdeg. Inte jo, men jag gillar kakdeg, men den här den var inte bäst hit idag. Nej, var den? 52. 52? Mm. Ja, 82 poäng. Bra. Mars klassiker. De här älskade jag förr. Mm. Köpte i storpack. Ja, frågan om jag älskar. Frågan om jag älskar dem nu. Det vet vi snart. Ni gör en bra kanal. Tack så mycket. Tack så mycket. Är ni
Göteborg. Amen. Vi har kontor bara här bakom. Så nu gör vi ett glasstest här. Ah, det är gott. Ja, det är gott. Gott. Ja. Passa bra i solen. Ja, han, bra. Hej. Han har rätt, det är gott. Ja. Mars. Inte planeten, utan glassen. Glassen. Oj, vilket bett du tog. Elegant. Har den det? Nej, men god. Alltså, den är favorit. Själva glassbiten i den är ju jävligt trevlig. Ja. Inte bäst idag. 73. Ja. Ser du samma? Ja. Det är 100... 146. 146, grattis. Där var, har vi huvudräkning snabbt. Mm. Här kan du kan få visa nästa smälta glass. Mm. Det här är då sandwich pepparkaka. Inte så somrig kanske. Men jag tror att den har legat länge i frysen. Aha. Jag kände på den förut när den var fryst. Den var lite isig. Det här är mjuk pepparkaka. Mm. Men mjuk pepparkaka är gott. Ja, ta ett bett. Hur känns pepparkaka i solen? Blir det mindfuck? Skitgod. Skitgod. Jag älskar pepparkaka alltså. Mm. Vänta. Jag känner solstrålarna. Mm. Äter pepparkaka. Mm. Det är julsmaker. Blir det fel? Nej. Nej. Därför får den höga 70. 69. Okej. 139 då. Bra. Nu kommer jag med en dräpare. Snickers. Okay. Likvärdig med Mars. Med nötter. Gillar du nötter? Ja. Bra. Gillar du nötter mer än ingenting? Föredrar du nöt eller ingenting? Nöt. Ja, då kommer du gilla den här mer än Mars. Bra. Det är ren matte. Var det något att hänga i julgranen? Inte så fryst kanske. Men om jag säger, och jag måste ha någonting fräscht. Nej. Om jag behöver något gott, ja. 75. Höjdare. Nej, 77. Ändra mig. Växla upp. Svårbedömd. Ja. 64. Ja, va? Då måste jag räkna varför det. Okay. Ni kan gissa det här med Ölöv. Det blev 141. Ganska bra betyg. Ja, här nästa smälta då. Pirulu watermelon. Den här är nog lite festlig. Är det en pinne? Inte en pinne? Ja, det var det. Han smet med. Okej. Okay. Han räknas. Okej. Okay. Han räknas in. Ja. Ser trevligt ut va? Ta bett. Sorbet smakar. Hårspray. Lite kemisk smaken. Men frisk ändå. En isglasskategorin så en topp. En pinnkategorin inte lika bra. Nej. Mm-hmm. Alltså helt okej. Okay. Jag vet inte. Ska du fan ge den 66? Nej, det vet jag inte. Jag ger den 54 och så blir det lättare att räkna. 100. Det måste bli mer än 100 innan det var 60. Hur går du för kontroll att räkna med? Mm. Det har tittarna redan gjort så det blir inte oroligt. Bra. Okej, nästa nyhet då. Brownie, Magnum. Ja, från GB. Vanilla, ice cream och karamell. Är det nyhet? Bra. Bra, bra betyg. Bra bryt. 89. Nej. Gud nej. 70. Nej. 69. Bra. Mycket 69 på dig då. Mm. Får du lov? Sade 89? Ja, det gjorde jag. 158 är jättebra betyg. Får du lov att vara en glass? Ja. Jag ska ha refuel, sandwich on the go, high in fiber, no added sugar. Det är bett. Det ser skitäckligt. Den kan de ta och skicka i havet. Alltså? 7 poäng. Det är en havredeg. De har klämt på den. Det var inte äckligt nu när jag smakar på den. Nej. Men okej, höjer lite då. Jag ångrar mig. 14. Den här havregrejen var ganska god i sig om man väl. Det smakar lite bröd typ. Men 20 då? Ja, det var inte bra. Nej, det var det inte. Men det var inte ett. Okej, ska jag ta upp sista? 34 poäng fick den. Bra. Jag tar upp sista. Ja. Klassiker. Klassiker. GB Sandwich original. Sandwich på svenska är då smörgås. Men det är ingen smörgås, en glass. Som ser ut som en dubbelmacka. Så? Ja. Den här gillar man ju. Ja, bra. Den här snoken full av glass. Jag vet. Åh. Var det flit? God. Ja. Fy fan vad goda man. De är goda. Mm. Fy fan. De är jättegoda. 70. Jag höjer. Pappa höjer. 80. 80. Bra. Det är 150 poäng. Bra. Det var glasstestet. Här vinner då den här icke-pinnglass-kategorin då. Mm. Den är ju här. Ja. Overall-vinnaren vet jag inte. Det kanske man får lista ut själv. Om man inte tittar där hemma. Hugo. Och om inte Hugo gör det, orkar det så kan man lista ut det själv. Man får titta, skriva ner då när man tittar på vinnaren. Ja. Gå tillbaka i arkivet. Bingobricka, kanske. Man skriver ner. Det är ser det här som ett mattetest eftersom skolan är inställd. Just det, glosförhör. Ja. Bra. Precis. Då Hugo, då vet du, behöver inte lägga till den här toppgrejen. Kanske lite. Okej, okay. Det var stora glasstestet. Det var det. Vill ni se mer glasstest så kommer ingen mer för vi har gjort alla nu. Ja, precis. Så på fredag kommer något annat. Ja, vad vi gör då det vet vi inte. Vi vet, men ni vet inte. Ni får se. Det är första gången vi vet mer än tittarna. Skönt. Jättebra. Hej. Hej. Mås. Va? Mås, vänta. Hugo måste ha till slutskärmen. Där. Siktat han. Ja, det blev inte måsfritt det här videon. Nej, här kommer till. En till också. Där kommer till. Bra. Såg du måsarna då? Ja. Hur känns det? Det känns ganska bra. Skönt. Om jag missar dem så ser jag har dem på film. Ja, här en till. Vart? Ska jag lägga en sån megazoom på den här måsen? Där. Han flyger i skyn.
Jag får ingen fokus på den. Jag hoppas inte Hugo redigerar en laserstråle som skjuter ner den bara för att det var ju hemskt mot fågeln. Nej, alltså vi skjuter två fåglar. Särskilt inte den där som ligger där och guppar. Nej, skjut inte den. Nej. Låt den stackaren vara.